Lite humor ska jag väl också vara med. Handlar om tre brev. Första brevet kommer här. De andra två kommer senare i serien. Brevet 1. Öppet brev till Gud. Åh gode Gud, tack för allt. Men jorden hade varit en så mycket bättre plats att leva på om det bara fanns kvinnor här. Ja. Och så jag.